Och här kommer Stina Nilsson. Vi säger grattis till det spiken kallar The Queen of Ruka. Tack så mycket. Hörde du det eller? Jo, jag hörde det. Det var kul. Men du, berättar nu om den här finalen och känslorna efteråt. Ja, men det känns jättebra hela dagen. Och jag kände ganska tidigt att det var backen som var min starkaste punkt idag. Så där ville jag bara få ut så mycket jag bara kunde. Och ja, haft fantastiskt bra skidor som har gjort mig möjligheten att kunna utnyttja liksom steget jag hade idag. Så att det var väldigt kul. Du, jag har ju träffat dig tidigare här under hösten. Då har du sagt att det gick nästan för bra i Ruka i fjol. Nu ska jag ta lite lugnare start på säsongen och så vidare. Men nu står vi här. Ja, jag gjorde framförallt distansformen som var lite extremt bra. Men alltså jag tänker, om det går bra så här tidigt så är det inte så här. Det är ju bara att följa med liksom, tänker jag. Men är du överraskad till och med? Nej, men jag släppte upp ganska mycket träning från bruksfarorna när jag var lite träningsliten. Så att det är kul att det har blivit så pass snabb effekt av det. Känner du att, kan man känna det nu, att jag har nog tagit ett litet steg här sedan förra säsongen? Men jag tycker att jag har tagit vissa tekniska bitar bättre i år. Så att det är någonting jag kommer att ta med mig. Och imorgon då? Ska vi då inte hoppas på så mycket imorgon eller? Men imorgon, jag tänker vara kvar idag fram till ikväll. Så att vi får ta imorgon när den kommer. Och så sista frågan som vi alltid ställer. Kommer du att fira det här på något sätt ikväll? Men jag kommer... Ja, vi får se. Jag tänker vara i alla fall extra glad. Så att vi får se vad det blir mer. Jättebra. Grattis. Ja, tack.